Hej! Oj, jag såg inte helt klart, jag såg er. Men välkommen till Vi som pratar svenska i Finlands YouTube-kanal. Jag gjorde denna YouTube-kanal för att jag vill vara lite mer kreativ och göra också min Facebook-sida lite mer roligare för er att vara på. Så jag tänkte, det räcker inte med bara statusuppdateringar och lite bilder på Facebook. Så därför gjorde jag denna YouTube-kanal. För här på YouTube så kan man ju lyssna på musik, göra olika videor. Man kan prata om olika dialekter, kulturer, historia. Man kan berätta om precis vad som helst som tillhör där vi som pratar svenska i Finland. Jag ville att ni på Facebook skulle ge lite förslag på vad jag kan prata om här på YouTube. Så det var en del saker som att ni vill höra när jag pratar om kultur. Kanske ladda upp lite musik som är sån här finlandssvensk musik. Och ha lite känt. Och så ville ni också veta lite mer om, ni vet sån där, när äldre folk börjar berätta sådär. Ja, på min tid så var det så här. Ja, så då vill man ju kanske veta lite mer vad som hände på deras tid. Vi får se vad som sker på denna YouTube-kanal. Allt ni behöver göra är att komma med förslag. Och stanna kvar och se vad som händer. Hej då!